Ja, vi befinner oss här i Ludvikas idrottshall. Solen är strålande, luften är perfekt. Helt enkelt en skön vår/vinterdag. Ni får tolka det hur ni vill. Vi är i alla fall på väg in, ner till bowlinghallen. Där killarna ska möta tjejerna. Det blir en hård fight. Jag säger inte att det blir lätt att vinna. Men jag ska göra mitt bästa för att hjälpa mitt lag och bidra med några strikes. Det var allt från mig. Tack så mycket. Hej då. Och det var allt från Modebo denna vår/vinterdag. Och som sagt, solen är strålande, skinande, vad ni vill. Och jag kommer ramla. Vi är på väg till bowlinghallen. Här har vi proffset. Får vi en intervju? Summit, jag måste fokusera. Okej. Okej. Okay. Ja. Mästaren prövar klot. Här har vi lite skor, eller hur mästaren? Absolut, det är skorna som allting hänger på. Ja, det är skorna som gör spelet, så att säga. Eller hur? Men vilken storlek har Eminem nu? Jag vet inte. Han säger det är ju beautiful. Men det är massa snören och skit. Ja, jag vet inte. Okej, nu har jag precis satt på mig ett par sexiga bowlingskor. Det är kort att reda med. Snören är med. Jaha, ska du inte ha snör? Nej, går den före, Adam? Det står underbart var här. Kolla mina sexiga skor. That's cool. Jag leder. Ja, bara man har fått strike. Du har 20. Men Sara, proffset. Du kör med sådär, så du ska vara tyst. Då är man kastad strå. Jag stukade fingrarna i morse, så ja, det ser jättebra ut. Ja. Nu är det alltså din tur att köra. Vi ses. Det gick helt okej det där. Ja. Nice shoes, bitch. Nu är det mästarens tur. Vi får se hur det går. Det är bra.
det var ju lite konstigt idag så. Men jag tror jag vann av alla i alla fall. Ja, det var, de räknade inte ens. Nej, jag tror faktiskt jag kom näst sist. Eller delad sista plats. Hur känns du mestan? Okej, jag kom näst sist, både bokom sist. Så känns lite surt både honom och mig. Och hej då Adam. Hej då. Okej, får vi en liten kommentar eller intervju från matchen här. Intervju.